dagens avsnitt av Originalen på stan så träffar vi ett original som många av er känner igen, Lars Stjernkvist. Och vi kommer prata om hemlöshet, vi kommer prata om vad Norrköpings kommun kan göra för de hemlösa och vad de hemlösa har för rätt. Häng på, möt Lars Stjernkvist. Så, Jonas här ifrån Originalen på stan och idag så står jag med Lars Stjernkvist. Ett slags original. Ja, det tycker jag väl också. Ja, jag tycker man ser det ganska ofta i media i alla fall. Mm. Senast i, och jag förstår att det är väldigt stressigt, jag såg det senast häromdagen. Så det var liksom, då var det väl med dementvården. Och, så att jag förstår att du har det tufft. Visst, de små är tuffare. Ja, men jag tänkte jag skulle börja lite med att... har du sett på min kanal någon gång med... Ja. Ja, jag har sett dina personintervjuer, om de du tänker på. Ja, just det. Jag har sett när du på Facebook. Ja, och nu var det så att en av mina, inte mina original, men en av de som jag har... Mina vänner som... En kille som heter Peter Stjernborg som precis gick bort här i 50 januari. Då, som jag hade äran att få ta in på hotell i alla fall på julafton med lite... lite god mat och sådär. Och han bodde ju på campingen här i Himmelstalund. Men jag tänkte på, nu har den här vintern varit väldigt mild då. Men hur funkar det liksom om det är en sån här riktig... finns det någon krisberedskap om det skulle vara så här riktig vargvinter? Alltså det är ju så att kommunen och samhället har ju en skyldighet att se till så att folk har tak över huvudet. Så det är inte någonting så där som vi kan välja eller inte. Utan det ska inte vara så att någon ska behöva bo ute eller under helt liksom vidriga former. Utan du ska kunna få tak över huvudet. Sen är det klart att den skillnad på tak över huvudet och en egen bostad med egen nyckel och eget kontrakt och egen trygghet. Men är det så att du lider nöd, så det är jätteschysst av dig att hjälpa till och ställa upp. Det är många som gör det. Men samhället, kommunen, har en skyldighet att hjälpa människor i akut nöd. Ja. Och det som finns för oss nu... varierar det lite grann över tid hur många lägenheter och bostäder vi har, men vi har ju ett antal boenden med liksom olika steg utav stöd och hjälp man kan få. Jag har ju varit och besökt två, Gränden och Boagården har jag varit då. Sen finns det väl... Och sen har vi ytterligare ett antal, Bråvalla finns lägenheter för de som akut behöver. Ja. Men sen är det ju också så att även kommunen ibland måste hyra vandrarhem och vi har avtal med en del lite mer långsiktiga. Ja. Men det kan också, vara så att i en akut situation att man också måste betala hotellrum. Ja, ja, för det är lite som jag undrat över. Ibland när jag får ta in så känns det som att de vet inte själva, de här personerna, många som är hemlösa, att vart de riktigt ska ta vägen. Och är det så att det ställs något krav på dem om de till exempel om de söker för en natt? Måste de vara, får de inte vara alkoholpåverkade då, eller är det sådana grejer som påverkar också? Det finns ju någon som kan det bättre än jag, men jag vet ju att vi har ju regler ibland, alltså där kravet är att du inte får vara påverkad. Ja. Och det är ju inte så att man kan vända någon ryggen bara för att man är påverkad, utan det ska också finnas alternativ om du är det. Men det är klart att i vissa miljöer så är det ju otroligt viktigt att de som verkligen försöker ta sig ur ett missbruk inte ramlar tillbaka därför att man blandar. Så att i vissa boenden så vet jag att kravet är. Ja. Och är det så att du får hjälp till ett stödkontrakt, att kommunen går in och stöttar ett reguljärt kontrakt. Mm. Så där måste du leva upp till de regler som gäller för alla andra hyresgäster. Ja. Så det är liksom ingen skillnad. Nej, det förstår jag. Och sen hade jag det där. Men det är så förvånande att jag måste säga att de inte vet vem de ska vända sig till. Ja,
Alltså för att många väljer att gå och lägga sig i ett soprum eller om de kanske hittar en källartrapp eller något. Alltså. Alltså, vi tillhör de kommuner som vill synliggöra de problem som vi har och de orättvisor som vi har. Så att vi deltar ju i Socialstyrelsens olika mätningar om hur många hemlösa har vi. Och då kan man inte grovt säga, om jag förstår det ena rätt, att dels räknar man de som är öppet hemlösa. Ja. Alltså, det finns kommuner som inte har någon fast adress överhuvudtaget, som inte har någon adress överhuvudtaget. Och så finns det då de som har någon form av bostad, men inte egen. De slaggar hos en kompis eller de har något tillfälligt någonstans på vandra hem med kommunens hjälp eller så. Totalt sett så är det, den senaste mätningen som man såg, då var det 10-12 personer som är helt utan någon. Ja. Som inte har någon adress överhuvudtaget. I mina öron så låter det lite lågt. Ja, det låter väldigt lågt. Därför att det här räknar vi in alla. Även de som är EU-migranter. Alltså, som är här. Även de, alla som vistas. Vi försöker med alla som vistas i vår kommun. Ja. Enligt socialtjänstlagen har ju lite ansvar för alla de som finns i kommunen. Så där ska vi inte undanta någon. Så mina öron låter lite lågt, men totalt sett så är det tusentals personer som har en väldigt svag, som inte har något eget ordnat boende. Ja, för många jag träffar på, de har ju skrivit sig hos någon för att få post eller någonting. Och då är det lite de riktigt med räknade heller bland de då här. Då kan det säkert vara så att då räknas de som boende. Ja. En med då. Ja. Inte öppet hemlösa, men de saknar eget boende. Ja, just det. Sen var det där. Det är besparingstider och det har sparats in mycket. Nu vet jag nu på demensvården. Men har det sparats in även på de här boendena som är på Boa och Gränden och Kungsgatan? Har det sparats in med personal på dem? Med? För att jag bara hört, har ju min kameraman här som bor på Boagården själv som har sagt att det har varit mindre personal och därför. Och jag tror att kameramannen vet mer om det här än vad jag vet. Men det jag känner till är att vad jag vet så har det inte varit några besparingar som jag har hört talas om. Nej. Däremot så vet jag att man sedan många år av flera skäl har jobbat med att försöka minska kostnaderna för placeringar. Ja. Och det där är av lite dubbla skäl. Men det viktigaste är ju att vad vi vill, det är ju både när det gäller unga och äldre, det är ju att man ska inte ryckas bort ifrån sin vardag. Det är sällan som den typen av åtgärder är särskilt framgångsrika, för när man kommer tillbaka så är risken väldigt stor att man ramlar tillbaka i precis samma tillvaro. Ja. Så det bästa är ju om man kan hitta lösningar där man finns kvar i den miljö där man tänker leva långsiktigt. Ja. Och det man jobbar med, dessutom blir det nästan alltid billigare. Mm. Så vi har försökt överföra resurser från kostnader för placeringar till stöd på hemmaplan. Ja. Det är väldigt många med som är väldigt unga som jag träffar på som är ganska tidigt, alltså började med missbruk. Och jag minns ju bara den tiden lite när man gick i skolan. På min tid så var det ju kvarterspoliser som kunde gå ut och jag känner att en sån grej vore väldigt bra. Man kanske skulle ha ett samarbete med någon som är för detta missbrukare, varit hemlös och pratar i skolor och så man går ut redan tidigt där. Men finns det något som jobbar med i kommunen för att kunna få tagit lite tidigare kanske? Alltså vi har ju påstått att vi har väldigt bra samarbete med polisen. Det har inte alltid fungerat så bra som det gör nu, men idag tycker jag att det fungerar väldigt bra mellan socialtjänst och polis, inte minst just när det handlar om förebyggande arbete. Sen, du ställer egentligen två frågor. Ja, det är polisen. Ja. Det andra är det här, så kan man använda människors egen kraft och använda den erfarenhet som människor har som har tagit sig ur missbruket. Ja. Och det tror jag man kan. Och personligen så har jag följt en del det här bostad först.
Ja, det var som ju finns i ett antal kommuner. Och jag har pratat och besökt bland annat en gammal Norrköpingsbo som numera finns i Helsingborg, som har berättat om hur det fungerar där. Det är det som även kallas housing first. Så. Housing first, ja, det är skallt på engelska. Ja, ja, men alltså, principen är ju busenkel. Mm. Du ska aldrig kunna faula ut den. Nej. Diskvalificerade för rätten till en egen bostad. Det är liksom det första. Man, ja. Liksom, grundplåten är att du har alltid en egen bostad. Och sen får du då stöd både av kommun och myndigheter, men också kamratstöd för att du hela tiden liksom ska kunna liksom behålla din bostad. Ja. Och det där finns i en del kommuner och vi har tittat på det. Vi har en lite annan modell. Vi har kallat det för bostadstrappan och bostadssamordning, hur vi som gradvis försöker hjälpa människor. Jag tycker att fortfarande så är det där oerhört intressant. Nu ska man ha en konferens här i Norrköping där de ska beskriva den här modellen. Och jag måste säga, för min egen del så har jag tyckt att när jag hörde talas om den där första gången för några år sedan, så tycker jag att den låter väldigt spännande. Ja. För om det är så att vi ser bostaden som en social rättighet, så borde ju liksom grundprincipen vara att hur du än lever så ska du aldrig liksom kunna diskvalificera dig från eller faula ut dig från bostadsmarknaden. Nej. På samma sätt som när man sjukvård. Där säger ju inte vi att du får ingen sjukvård för du har misskött det så mycket. Du har fått så många chanser så nu får du skylla dig själv. Nej, det säger vi inte. Nej. Bryter du armen 12:e gången så har du rätt till sjukvård. Ja. Och det tror jag nästan 99% tycker det är schysst. Ja, ja, verkligen. Men bostad, som ju är nästan, eller den är lika viktig, ja, som sjukvård. Ja, det... Där har vi ju lite annorlunda. Alltså, ja, då taket över huvudet har man rätt till, som jag sa, i ett akut läge. Men rätten till en egen bostad, den finns ju inte. Den är liksom inte skyddad på samma sätt. Men det är det housing first. Ja, det låter ju väldigt intressant. Det var väl i Finland med som de hade det. Ja, du har New York, Hannover, Tyskland. Ja. Det finns. Men jag tror egentligen inte att det är inget land som har infört det, vad jag vet. Men Nej. Det är många kommuner som har gjort det. Vi har några i Sverige som har kommit en bit på väg. Helsingborg, Malmö. Ja. Mycket Skånekommuner som jobbar med det. Jag tycker det är värt att fundera på hur det funkar. Och där har de just också det med kamratstödet. Ja. Och det tror jag liksom personligen att känner du liksom att nu har jag bekymmer därför att min bostad har blivit hem inte bara för mig utan också för kompisar som jag egentligen inte vill ha här, men jag är liksom rädd för att jag inte ska få bo kvar för grannarna och så. Det är inte alltid så enkelt att ringa socialsekreteraren eller någon annan myndighetsperson att då kunna vända sig till till en person som man litar på, som precis förstår min situation, som själv varit med om samma. Nej, exakt. Ja, men det låter ju väldigt spännande att få följa. För det är någonting ni kommer ta upp. Ja, jag har tagit upp det ett antal gånger i Norrköping. Ja. Hur ställer sig andra till det nu? Alltså det är lite blandade reaktioner. En del har sagt att ja, men vi har en väldigt liknande modell i Norrköping och medan andra är mer nyfikna. Men det är också så att även om det har pågått några år i några städer så är det ändå så pass nytt fortfarande. Så jag tror de flesta liksom vill veta mer och reda på. Och nu är det några kommuner som har haft den här modellen i några år. Så nu tycker jag att nu borde vi liksom kunna lära oss av dem. Mm. Och se om det verkligen är en modell som fungerar bättre. Ja, jag ska följa det. Absolut. Ja, jag med. Ja, men jag känner mig ganska nöjd. Jag har fått de frågor som jag tänkte fråga om. Du får jag sluta med att tacka dig. Ja, tack så mycket. För ditt engagemang. Ja, jag tänker fortsätta. Bra, stort tack. Ja.